Hej! Hej. Nu sitter jag här med, vem är du? Jag är Luna. Nej, jag heter Josefin. Och jag kan hålla Luma, ni känner säkert igen denna. Ja. Och vi är syskon för de som inte fattar det. Ja. Men klicka här för att komma till min kanal. Ja. Och du länkar med i beskrivningen. Ja, jag länkar i beskrivningen också. Och gå in och prenumerera för att hon är egentligen skitbar, men jag måste låtsas honom vara. Hon är jätteduktig. Nej, jag är väldigt förtjänt. Ja. I den här videon så hade vi tänkt att göra, vad heter det? Sant eller falskt. Ja. Så alltså, jag ska läsa upp ett påstående om mig. Och ska du se om det är sant eller falskt. Ja. Och jag ska göra samma sak. Ja. Så vi kör varandra. Ja, vi har 5 stycken var. Ska jag börja? Okej, då går jag till mina anteckningar här. Okej. Jag äger 11 stycken väskor. Sant eller falskt? 11. Mm. Jävlar, jag finns inte på stor. Det är... Det är falskt. Okej. Gissa hur många jag har? Du har typ 4. Jag har 9. Aha. Vad fan? Jag har Milton, min Celine, min Michael Kors, min Michael Kors, min Michael Kors, min Chanel. Så vad är det för någon som bryr sig? Och den. Okej, jag fattar. När jag precis hade börjat med YouTube-lista för typ flera år sedan, när jag körde en jättedålig kanal, då hade jag spelat in en video. Och när jag spelade in en video så hade jag redigerat den. Vi hade båda de videorna på datorn, oredigerade och den icke-redigerade. Och jag råkade ladda upp fel video, jag råkade ladda upp den som inte var redigerad. Och det var en halv video och i den videon så hade jag köpt en tröja. Och jag bytte om i videon. Alltså helt naken. Eller alltså bara övergreppen, jag hade liksom ingen behov av någonting. Och jag råkade liksom ladda upp det så man såg liksom allt. Falskt. Det är sant. Nej! Skojar du? Men jag hade såhär 3 prenumeranter. Och du tog bort 4. Efter typ en dag. Oh my god. Och sen när skolan började igen, det var såhär på sommarlov, jag var skiträdd när alla hade sett det. Det var när du började? Nej, ja. Jag hade såhär massa bortförklaringar. Nej men det var ett prank, jag beställde såhär kostym från Partykungen. Nej! Jag hade såhär skitmånga såhär bortförklaringar, men ingen hade sett det. Okej, jag hade 16 skogtorn. Det är sant. Ja, det är sant. Nummer 2. Nästa är att när jag var barn i skolan, jag vet inte sexan. Oh. När jag var sexan. Då hade jag där, min triangle, den är typ såhär fake, triangle bikini. Du vet orange typ. Ja. Ja. Skitförstår. Ja, jag vet inte, skitförstår. Det är det som blir. Den är skitförstår. Den var skitförstår då. Den var såhär. Jag åker en rutschkana. Och du vet, nere i rutschkana är typ såhär en... Alltså ett tryck. Det typ trycker väldigt mycket. Vatten bara som det strömt ut. Ja. Och mina såhär bikinitrosor åkte av. Och, alltså verkligen åkte av. Och så fick jag veta att de åkte. Alltså det var jättesamt. Det tog såhär 2 sekunder. Okej. Det är sant, det är fast. Det var med tjejer, killarna inte med, det var bara tjejer och sådana. Det låter som det är sant, men därför tror jag att det är falskt. Ja, det är falskt. Ja. När jag gick i femman så störde jag mig jättemycket med lärare. Och jag spelade in henne när hon sjöng och upp det på YouTube. Det är sant. Det är sant. Så, kommer du ihåg det? Ja. Ja. Hur många visningar fick du? Jag vet inte. Okej, när jag var mindre, jag hade typ skit mycket komplex för att jag hade typ skit hår på armarna. Jag så här, jag är inte alltså vi kallar det A. Ja, jag är jätteligt bort det. Då alltså jag vågade inte typ ha en rak huvud eller någonting, jag vågade inte ta fram eller någonting. Så jag tog en sats varje gång jag gick och bajsade. För att när man bajsade typ så här, jag typ så här ryste så typ håret så steg så jag typ så här läppar och klippa. What the fuck? Det är sant eller falskt? Det låter som det är falskt, därför är det sant. Det är sant. Oh my god. Bra, din tur. Okej. Jag vill jobba på dagis när jag blir stor. Det är falskt. Ja, bra, jag hatar barn. Du skiter. Jag skulle aldrig bli jobba på dagis. Nej, men inte söta. Vissa enda barn som är söta är de med Downs syndrom. Nej, men vissa säger unga så jävla bitchiga. Mamma.
De var ful, de var dräglar och killar som pratar med dem. Okej, när jag var, eller det var ett tag sedan, några år sedan. Då, det här var ungefär typ ett år, ett halvår kanske. Mm. Det var ett år, ett och ett halvt år, något sånt. Mm. Jag vågade inte såhär sova över hos folk, för att jag var rädd att jag skulle kissa ner mig i dörrsängen. Okej. För att jag, alltså typ några veckor innan jag liksom... Hur gammal var du? Det är kanske 8. Nej, 7 kanske. 8 tror jag, 9 kanske. Oj. Jag hade liksom kissat ner mig typ såhär, alltså innan det, på natten. Det kan vara sant faktiskt. Okej, okay, ja, det är sant. Ja, för jag får inte komma ihåg någonting om mamma har förbytt en liten sängkläder. Är det inte sist jag har? Ja. Ja. Okej. Okay. Jag köpte kläder, 5000 kronor, bara för att det var i Italien från de ägna hur stor jag hade dem. Och jag använde dem alla. Jag använde dem aldrig innan. Över 5000. Sant. Ja, sant. Du var så jävla beroende. Jag hade inga vänner. Jag förstår det. Du var så jävla ful också. Jag vet. Jag kommer ihåg att jag såg dig typ i hissen en gång vi skulle till skolan. Vad fan har du på dig liksom? Jag vet, jag var så ful. Jag skäms ju nu efter egentligen, men jag använde klädgrejer. Jag fick använda. Och några helt andra saker till mig som jag måste använda på. Nej, du har fått typ en grej. Mm. Sen slängde jag en. Slängde du? Ja, men den var ful. Det kostar inte 5000 kronor. Jo, men jag skulle inte få någon sålda på det. Så jag vet inte om du ska bli bil eller något. Jag orkar inte göra jobbet, sen typ la jag nog i slutet, sen på som försökte hjälpa mig med sådant för att få jobbet och det är ju inga andra också. Men jag har kvar typ 2 stycken, men jag, som jag använder, kan använda. En dag, du vet att jag vaknar på nätterna och sen sover jag på dagen, vilket gör att jag är väldigt, väldigt trött i skolan och sovit några gånger. Jag som alltid först har använt. Ja, då var det i alla fall efter skolan. Väntade på Bianca. Jag gick in på en toa för jag vill inte ha ut för det. Jag gick in på en toa, satt mig på golvet. Jag somnade. På toaletten, på golvet. Du vet det. Vilken var det? Vilken var det? Var den undrad eller nere? Den är 6, ja. Fast den bredvid tror jag. Okay. I alla fall då somnade jag. Och sen vaknade jag vid typ såhär 6-5 kanske. Ja. I alla fall för jag fick panik så tittade jag på min bil. Och så har Bianca fortsatt spanna in mig. Och så går jag ut och så är helt mörkt och så får jag panik. Och sen vet jag att jag vaknar så att han dör. Det är inte sant. Ja. Är det sant? Nej, det är falskt. Det är falskt, ja. Jag känner fan att jag berättade skitdåligt. Det känns jätte... Nej, det var jättebra att berätta. Ja. Okej, det var allt. Det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt. Men jag gissade lite. Ja, så käft. Jag hoppas att ni tyckte att videon var kul och gå in på hennes kanal. Prenumerera. Ja, men ni får det jättebra och så syns vi i nästa video. Hejdå!